Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny video här på min kanal. Jajamän, hej Softis. Hej, är den sprillans ny? Den här är aldrig någonsin skådad video på min kanal. Vilket innebär att den är helt ny. Nu är det ju så här gott folk, att Softis är med oss idag. Det är inte så ofta han är med här nu för på min kanal. Det har jag fått höra i kommentarsfältet. Det är otroligt tråkigt och jag blir djupt berövad och störd på att Softis inte längre är med i dina videos. Läste jag en kommentar häromdagen. Och det är fan inte ens ett skämt. Det är 100% sant. Och då sa jag såhär, men du kära någon, Softis, nej det sa jag inte. Jag sa inte kära någon. Jag sa Softis var ju med i kära någon då. I 6 videos. Jag och Softis spelade tillsammans i 6 videos förra veckan och 7 videos denna veckan. Hur menar du att vi aldrig längre spelar? Ja, det är ett par stycken. Då fick jag ingen mer svar. Så att så är det med det. Gott om folkom, vi ska, precis som titeln säger och precis som ni ser på tumnageln, jajamän, jag hoppas att ni har sett tumnageln för den är helt underbar. Jag har kämpat hela mitt liv med den tumnageln. Det är alltså, vi ska till The End, gott folk. The End. Är du på väg till The End med mig? Det är inte. Nej. Jag gerar upp här med raketer, massa mat. Jag ska ha med mig kyrkor, jag ska ha med mig workbench. Massa mat. Du, apropå massa mat. Jag rensade kofarmen häromdagen. Ja. Och la in massa mat i min ugn där uppe. Kan du hämta med lite mat till mig? Ja, bra. Gott om folk, om i en stream häromdagen så gjorde jag detta projektet. Jag blev inte klar med det, men jag har gjort en del i efterhand. Jag är fortfarande inte klar med det, men jag gjorde en del i efterhand också härom. Faktiskt i morse, gott folk. Så att ja, nu ser det ut så här. Jag har droppat lite netherrack här tydligen för att jag har, just det, jag rensade. Jag byter ut lite blockar. Jag rensade i kofarmen och har massa mat uppe i min ugn. Det var 25 stycken. Smokers, båda två. Jag har 2 smokers där uppe. Ja, jag är änd redan. Men jag hittar, jag vet inte vilken gång det du är i. I The End-gången? Ja, men vilken är det då? Hur kom du till The End? Nej, jag är i Nether. Ja, det sa du inte. Jag är i The End redan, sa du. Kom hit till The End. Jaha, du vet inte vart den är. Nej, det är ju omgjort här. Jag kommer inte ihåg. Åh, gud, hjälp mig. Ibland så lurar man på. Oj, hej, hej. Här, Softis, här. Ah. Du står och tittar ner i backen som du vore dum i huvudet. Kom nu. Här. Ja. Här har du massor med mat. Åh! Njam. Här kan du... Jag har gjort den här för att du ska se. Här. Badam! Hello! Nu kan du faktiskt flyga hela vägen fram. Det kunde man mer eller mindre inte sista gången. Det fattades lite block. Ja, men tjush! Väggarna där såg jag. Jag vet. Jag är inte klar. Här har jag lämnat ett litet... För jag tänkte att jag ska se om jag kan lägga in slimes här. Så att man kör igenom hela portalen så åker man rätt in i slimen och så får man inte ont. Men det får man väl ändå? Det vet inte jag. Det var därför jag skulle testa att göra det. Jag vet inte. Det eller honungsblock, vad tror du? Det är honung tror jag med på i så fall. Jajamän. Jag tror att man får ont av båda, men... Vad är det här för hål? Aj! Ja, det är jag som har minat endstone. Ja. Och kolla här, kolla här. Kan man flyga rätt in i en sån här? Kolla här uppe. Aj, vad fan vill du med mitt liv? Kolla här. Jag har huggit ner en halv obsidian. Ja. Det tog halva mitt liv kan jag säga. Det kan jag tänka mig. Ja, jag ska flyga rakt in i en sån här portal. Jag tror, det gjorde jag här igår. Jag missade. Nej, jag missade också. Ah! Oh. Jag måste vara lite försiktig så jag inte dör här. Nej, jag... Jag tänker att jag går in istället. Jag missade. Yeah. Ja, men jag är inte vid den. Nej, men jag är vid den. Så, tala så här. Jag sticker nog till den jag också. Gör du det? Samma ställe. Hej, gott folk, välkomna. Hej! Hej! God dag, gott folk. Yeah. Vi ska fixa kylkers idag. Ni får ursäkta att vi är lite som vi är, men det är för att vi är som vi är. Vilket håll ska vi? Jag kommer åka åt rätt. Ett och samma håll nu. Kan vi inte åka åt samma håll? Ska jag åka åt samma håll? Då slipper det lagga så förbannat. Hitåt. Ska vi ta norr då? Det här hållet. Vilket är norr? Ja, det är inte däråt. Rätt norr. Vi kan åka rätt norr. Ja. Nej, vet du vad? Nej. Ingenting. Jag tänkte säga att min yxa är slut, men det spelar ingen roll för vi ska ju inte yxa. Eller jag menar min pickaxe är nästan slut, men det spelar ingen roll för vi ska ju inte pickaxa någonting ändå. Inte mycket inte. Nej. Just det. Kylkers var det ja. Vi ska fixa kylkers idag, folk. Åh, gud. Det... Jag ser dig. Där försvann du. Tala så här. Nu man ser hur Y bara går ner mot noll.
Mm, jag har F3 uppe här så att man inte råkar dyka ner i voiden. Ja, varför är voiden så här? Varför är det ingenting i voiden? Varför är det ingenting här? Jag vet faktiskt inte. Laggar det eller? Jag tror det laggar. Ska jag gå tillbaka? Igår när jag loggade in då tog det nog 5 minuter innan man kunde göra någonting. Åh oh, nej. Nu kan vi dö här. Ser jag land. Oj, vad långt ner då. Ja, det kanske det är för högt upp. Jag går ner. Plus 400 000, där är land i alla fall. Ja, vilken... Ah, jag ser land också. Åh. Vad skönt det var att se det. Ja, det var för att man har liksom ingen bearing när man är... vad heter det? När man har ingen... bearing. Bärighet. Bärighet. Bär. Så, vi har stickat åt talat nu. Så, VRGG. Ja, man ser ju varken hur högt upp man är eller någonting. Nej, du, det laggar här. Vad är det som händer? Det laggar rätt rejält. Då kan jag nog nästan säga att vi inte har varit här. Nej, det känns ju också i och för sig ganska trevligt, kan jag tycka. Ja, jo, absolut. Gott folk, välkommen till Star Trek. Vi är ute och reser bland... vad är deras slogan egentligen? Star Trek. To the end and beyond. Nej, det är ju för fan Disney. Till evigheten och vidare. Ja, det är ju Disney. Ja. Vad heter det då? To unexplored planets and to conquer and... God folk, skriv en kommentar. Ja, fan, ingen aning om vad du ska säga ens. Nej, det är, jag vet vad jag ska säga, men jag kan inte komma på det. Här är en portal. Ja, det vet inte jag. En sak som vi ska göra idag, som jag tänkte när vi hittar en... Oj, där laggar jag fast. När vi hittar fram till ett kylkernäste. Ja. Som kan ta hur lång tid som helst uppenbarligen. Så ska jag börja hugga... Jag åker fel. Så ska jag börja hugga såna här skorusfrukter. Aha. För att vi behöver det till min gång. Ja, det är din gång? Ja, våran gång då. Okej. Okay. Ja, jag får också frukter. Använda den. Du får använda den också om du vill. Sweet. Ja. Nu åker jag lite fram och tillbaka. För jag vill inte tappa landet, vet. Ja, nej. Hur långt har du kommit? Ja, förbannat långt. Jag är på 700 minus 2200. Minus 200, minus 2000. Ja. Ja, åkt snett kan man säga. Snett kan man säga. Det är ändå rätt sjukt att nu har vi raketer och nu hittar vi inte ens ett fort. Du vet, jag blir förbannad. Jag hittar knappt land. Nej, det är knappt det. Ja, nu måste jag dra upp den här. Gott folk. Åh, jag har hittat fort! Sweet. Jag åkte rätt upp i ett fort. Jag tänkte att vi skulle ta en paus här, men skit i det. Jag med. Alltså, det gjorde du. Det är inte samma va? Det hoppas... Minus nej. 200, minus 22. Jag har hittat ett par elytras. Aj. Jaså, jag hade ingen sån tyvärr. När jag säger ett par så menar jag en elytra. Ja, okej. Så, där fick vi en stycke kylke. Ja. Ska vi ta med oss allt detta vi hittade idag? Vet du vad? Jag plockade inte upp min endchest som jag gjorde. Jag tog ju med mig kylker. Oh, nice. Ja, det gjorde jag. Ja. Ja, det gjorde ju inte jag. För jag vet ju att det blir väldigt mycket grejer när man åker och lotar så här. Men jag hade den briljanta idén att jag skulle ta med mig en, vad heter det? En sån kista, du vet. Ja. Ja, tror du jag fick med mig den, eller? Nej. Nej. Men du tog med dig workbench, kanske? Nej. Och inget trä heller? Nej, jag tog med mig både workbench och... Ja, där. Men grattis då! Ah! Grattis! Då kan man göra kyrkers. Ja. On the fly. Jag skiter i det. Ja, ja. Du hörde alltså. Det blir två sådana här ställen, sen har du fullt. Ja, men hallå, vi hinner inte mer idag ändå. Jag vill ju bara... Skojar du med dig? Vi ska göra kyrkers i alla färger! Ja, men det kan vi väl... Ja, men det kan vi väl lösa ändå? Aj, det kan vi väl lösa ändå, eller? Nej, det kan jag inte tänka mig. Du, by the way. Ja, it's me. Den där achievementen som vi sökte efter. Ja, oh, just det. Hur var det vi gjorde den där nu igen? Hur skulle vi göra den? Jag kommer inte ihåg. Man skulle väl... Nu fokuserar jag på helt fel saker här. Jag håller på... Vet du vad? Jag slänger det här nu. Jag håller på att spara grejer här. Jag vet inte varför jag gör det. Så, slänger de. Man skulle väl bli skjuten och sen... Man skulle flyga 50 meter tror jag då. Sådär. Gud, vilket stort slott det här var. Det här var helt sjukt. Jag hittade en sån där plutteliten. Ja, det här var ingen plutteliten slott kan jag säga. Det här är gigantus slottus. Gigantisk. Den är gigantiska gigant. Nej, det funkar inte för mig i alla fall. Nej.
Tänk på att man kan hoppa och slå. Då krittar man gott folk. Ah, jag fick i princip bara 2 stycken kjolker käls ifrån det här. Ja. Tar du lampor? Nej. Borde jag göra det? Alltså... Oj. Det går ju att crafta dem. Ja. Om vi har farmar till det. Jag använder mig av den här briljanta idén att jag skjuter med pil och båg och switchar över till svärdet sen. Väldigt briljant. Ja, jag blev skjuten av min egen pil. Hur känns det då? Den studsade tillbaks i mitt ansikte. Aha, det blev en sån. Ja, sen så blev det. Kom hit nu då! Sluta. Nu är jag färdig här, det blev bara 2. Så, det blev bara 2 kylkars? Ja. Vilken fail. Så, en kista. Alltså en kista, ja. Ja, det blir ju en kylkarkista av det. Jag hittar mängder här, ja. Ja, men det, jag hade en sån liten med bara 1 torn. Ja. Ja, ja. Och sen hade jag otur. Men du, om man sätter den där, då borde man kunna göra så här. Samtidigt som man har... Jajamän, gott folk. Så gör man. Jajamän, jag säger det. Det här var ju hur sjukt smidigt som helst. Fick du teet? Ja, jag fick te det. Ja, den som blev jag får te. Oh. Ja. Nu ska vi se här. Jag har 7 stycken kylkers. Nice. Ja, visst. Behöver... Är det en till? Ja, aj. Fast som ännu mindre. Utan lotrum. Hur är det ens möjligt? Den här minsta modellen. Jag ska kolla över lotrummen. Grejen är att jag hittade 2 kistor där uppe så att jag kan ju göra kylkers, vet du. Om du har en workbench, ja. Just det. Jag kan ju inte göra kylkers, jag hittade ju inget trä. Det var därför jag tog med mig en stack plankor. Grejen är ju den att jag vill ju bara... Väldigt god lot här, alltså. Ja, det är jag. Ja. Så. Skit i det här stället. Ut här. Jag måste här. Läsa på den där achievement. Så, ta mig. Grejen här. Jamen. Levitate 50 block upp. Upp. Precis. Upp, ja. Men då är frågan, från vad då? Det är väl från där man stod när man blev skjuten, gissar jag. Ja, men... Varför slår de mig? Men du, kan man inte bara göra så här? Flyga? Nej, det kunde man inte. Du får inte till flygning. Nej, det gör man faktiskt inte. Fan, irriterande. Det är väl om du flyger upp när den slutar innan du landar. Varför träffar jag inte? Gud vad det laggar! Min raket har inte slut. Jäklar vad jag flög! Jag försöker... Gud. Det är svårt att göra det här när vi är på 2 olika ställen. Laggar! Jag buggar här, du vet. Ja, det gjorde jag. Det gick mycket lättare när du stod och lotade där inne. Det ligger massa goda grejer här. Skulle inte du hugga såna där? Åh, gud vad det laggar! Jag märker det, jag kommer ingenstans. Jag sa att vi skulle vara på samma ställe, du vet. Kan inte du komma till mig istället? Kom till mig. Jag är på minus 1000, minus 3000. Ja, jag är på plus 700, minus nästan 3000. Så det är bara inte så långt. Kom. Det är bara 2000 block. Vi kan ta en paus tills du kommer. För här är det så stort att jag kommer inte kunna göra allt själv. Åh nej. Jo, det är sant. Kom hit, vi tar en liten paus tills du är här. Så där som gott folk. Då är jag hos Softies nya. Jag tror att du inte hade hittat detta när vi lämnade dig. Det hade jag inte. Nej. Alltså, när vi lämnade så. När vi lämnade dig. Ja. Ja. Ja, när vi lämnade dig. Jajamän, exakt så. Varför har du lagt massa trä här? Jag tar den här trän. Okej. Okay. Det får du göra. Gott folk, jag vet också varför jag inte fick med mig min sån här Ender Chest. Det var för att jag använde fel pickaxe på den så jag gjorde nog sönder den. Aha. Antalet kommentarer som är du gjorde sönder den ju, idiot. Men det står väl en Ender Chest uppe i båten? Jag tog 3 stycken. Jag har tagit med mig 3 stycken. Så att jag har Ender Chestar. Jajamän. Har du tagit den här också? Förbannat gjorde jag så därför. Ja, det vet jag inte. Jag har inte tagit den där. Nej, för jag tror att det är en i båten i alla fall. Eller har vänta, vad är det som det låter? Jaha, det regnar. Vad trevligt. IRL? Ja. Det pissar ner. Sjukt trevligt på hösten med lite regn. Nej, men alltså på riktigt dock. Jag tycker det är mysigt. Ja, jag brukar bli less när det regnar så här.
3 veckor i sträck. Ja, men det har inte regnat 3 veckor i sträck här. Det har bara regnat en dag. Okej. Okay. I sträck. Typ. Idag på sträcken, ja. Ja. Så, nu har jag gjort 3 stycken kyrkeboxar. Så jag vet inte varför jag gjorde 3 kyrkor. Men det kan komma till hans gott om folk om så. Ja, definitivt. Med tanke på att de försvinner hela tiden. Just det. Så, nu ska jag gå och rensa lite. Du, just det, så är det. Du får fortsätta döda Endermans. Tänkte jag säga, men kyrkeboxers. Kyrkerinus. Så ska jag ta och rensa den här ön på sådana här saker. Ja, just det. Sen kan man ju faktiskt, om man vill, ta frukterna också. Så att man får lite sånt med sig. Men nu var jag ju hämtade lite sånt igår. Eller igår. Frukter. Förra veckan, ja. Jag menar flowers. Gorus flowers. Ja. Så vi kan odla hemma. För jag gjorde en liten biom i min stream förra veckan. Eller om det var den här veckan. Där jag gjorde en liten sån ändbiom. För jag tänker att det börjar bli riktigt tråkigt med allt det här röda i basen. Du har gjort en ändbiom hemma. Ja, hemma. Fast inte riktigt hemma i basen. Hemma. Utan lite bredvid. Ja, för jag har ju inte sett det. Nej, så den är lite bredvid. Okej. Okay. Så inte hemma utan bredvid, ja. Hur många har du fått ihop så här kyrkekärls? De ligger i lådan. Ja. I en av kyrkorna. Jag tror att det var 22 eller 24 och sen gjorde jag 3 kyrkors. Ja, det var så pass. Ja. Så jag tror att 23 eller 24 och så har jag gjort 3 kyrkors. Så det är definitivt alla färgerna. Ja, där. Jag har 15. Ah, nice. Jag gjorde det briljanta movet att jag satte pilbågen i ena näven. Ja. Och hade svärdet i andra näven. Och så sköt jag ihjäl alla. Så slapp jag att gå till dem. För att de är ju riktigt irriterande. Så fruktansvärt irriterande. Jajamän. Så att jag får ju skjuta dubbelt så många som du dödar. Just bara för att jag skjuter dem från håll. Ja. Jag hittade till lite ett lotrum här. Nice. Jag hittade 3 stycken endchests i den förra som jag hittade. Ja, här var det underkäst. Väldigt många lootrum. Det tycker jag är trevligt. Ja. Kul kille. Ja. Gud vad jag blir beskjuten här. Kul båt, ja. Jättejobbigt. Ja, jag hörde. Jag måste däremot fixa lite sådär. Det man också skulle kunna göra är ju att bara sätta upp en beacon och hugga ner hela den här basen. Men, det kan man göra. Vet du vad vi borde göra? Vi borde göra en farm för lila block. Ja. En lila blockfarm. Som vi hade back in the days. Fast. Har gärna tagit någon annan modell på den. Ja, den var inte så bra. Den var bra. Det är jättefel på den. Nej, men den var lite tråkig. Ja, jag hade fan väl haft något med typ piston så lite redstone och grejer. Lite så automatiskt. Nu vet jag inte om det finns, men på något sätt går det säkert att göra något kul. Ja, det här är ju inte alls roligt när man springer och sen ligger allt skit på backen. Ja, man vill ju helst ha allting så det swishar ner igen och samma hål. Alltså den som vi hade förut var inte fel på den egentligen. Den vi hade på förra realmet tror jag det var. Eller? Där allting hamnade. Vi sursade upp allting med vatten rätt ner i en brännare och så fick det en eld så det blev block av skiten. Eller ja, så det blev sådana lila... Jag vet att vi hade en sån men jag kan inte komma på hur den såg ut. Var det den som var lila? Ja. Lite rektangulär den. Så. Och sen ramlade allting rätt ner och sen sursade det in i sidan liksom. Ja, precis. Nu kommer jag ihåg. Ja. Ja, det var nice. Ja, den var faktiskt ingen fel på den. Har du plockat några lampor? 10. Det går ju som sagt att farma de här om vi har sån lila farm och blaze farm. Jajamän. Men det har vi ju inte. Vi har ingen blaze farm än. Heller. Nej, än. Nej, vill inte jag, än. Vill jag flika in då? Än. Alltså egentligen så behöver man inte ha en lila farm. Egentligen. Nej. Det är ju bara att sticka in här och hålla in vänsterklicken och springa runt på ön. Jo, men ja. Det kan man göra. Men som jag precis sa, det är förbannat tråkigt. Ja, det är det. Det är helt klart. Det är förbannat tråkigt att gå och plocka upp allt detta sen. Yeah. Är du här någonstans? Jaha. Ja. Jaha, det var det du pratade om. Jag håller på att tömma alla de här grejerna. Ser du inte hur lite röda eller lila grejer är kvar nu? Jo. Här har du ställt ut massa saker, ja. Mm. Har du fullt inventoriet, eller? Det har jag inte. Nej, för det låg en hel del här. Som vadå? Sån här course fruit. Ja, jag som sagt, jag högg ner en del saker och sen, ja. Ja. Men blommor har vi hemma, eller? Ja, jag har 17 blommor med mig så att det... Aha. Jag tog några blommor med. Ja.
Ja, det är ju smidigt med pilbåge. Ja, just det! Det glömde jag ju bort. Man kan skjuta av dem. Ja. I forgot about that. Har man skelettfarm så kan man ju sätta upp en jäkla massa dispensers över en sån här farm och sen bara bräka ut pilar på dem. I forgot about that. Så man slipper harvesta för hand. Exakt. Men för det är det som är det tråkiga. Det är just den här biten med att du måste plocka blommorna. Uh-oh. Ja. I farmarna. Uh-oh. Ja. Nu har inte vi gjort det. Nu har vi haft separata blomfarmar. Come at me, bro. Men de är inte heller kul. Nej, det är inte kul. Det var dig de var arg på, va? Ja, jättearg på mig. Ja, jag hörde det. Det som är bra här är ju att pilarna, de kommer ju ner sen. När man har... Ja, det gör de. Det är inte så att de försvinner. Ja. Hur mycket behöver du? Det är till block, eller? Det bara fladdrar pilar här. Ja, alltså jag behöver egentligen så mycket. Jag tog det bara nu bara för att vi skulle... för att vi var här. Vid en kylkerbox. Ska vi, vi skulle kolla kunna, vad vi har fått ihop? Vi skulle kunna faktiskt... sticka tillbaks och göra lite, lite färgglada lådor om jag får be. Här ska du få de här jag har plockat upp här. Så, du kan få de här också för de är fina. Det här svärdet kan berätta vi kasta. Mer. Så där. Då har vi 21. Har vi bara 21 kylker? Hur många har du? Du har väl lika många minst? Här. Vart har du dem? Här, där. Längst bort höger. Boop. Alla inom. 39. Det är ju helt underbart. Vi behöver en till då. Ja, precis. Vi åker tillbaka med 39. Inte en chans. Det ska finnas en någonstans på en undersida här. Ja, här. Du får skjuta den. Where is it though? Längst ner. Där du var när du flög. Där jag var när jag flög. Mm. Här någonstans? Den är under den där bron. I trappan. Trappan ut. Ah, I see it. Dead. Nej, det gjorde du inte. Oj, det blev ingenting av, tror jag. Nej, men det var fel. Det är den här ute. Var är det? Ah, där. Där. Ah, titta på den lilla rackaren! Han måste ju öppna sig dock, för annars blir det ingenting. Nej. Åk upp till han. Har du någon enderpearl? Ja, det. Nej, men gud, hjälp mig, så droppar inte han någonting. Nu. Ja, jag har den till där borta. Det ligger en lampa här däremot, så. Ja. Var den till på undersidan? Ja, här borta. Ja, där. Ja, jag träffar fan mig. Gud, hjälp mig. Titt på mig! Vänta. Den där är över voiden. Åh! Alltså? Ja. Ja, det var ju dumt. It's over the void. Ja, precis. Gå in där. Svorsa in då till den. Det är ett hål i golvet där inne, säger jag, by the way. Så du vet. Är jag över det nu, eller? Ja, den är där inne. Nej, den är ju inne i rummet. Vilket rum? Där inne. Längst ut, under ytterväggen. Ja, jobbig du är. Ja. Ja, där. Ja, nu är det två hål i golvet. Så att du ramlar igenom. Två hål i golvet? Ja. Så här. Blalalala. Hej, oj! Där! Vart tog vägen? Nu är han på häråt, åt mitt håll. Där, ja. Aj! Såklart. Såklart han träffade mig, du vet. Bygg någonting under den. Jag vet inte vart han är. Utåt, på ytterväggen. Ja. Under dig nu. Blablabla. Andale. Så att han inte droppar ut. Ah! Så här. Skiten ut i voiden, tänker jag. Ja. Jag hör dig. Jag har inga enderpearls kvar. Jag hör dig. Jag kan inte döda endermen heller med svärde, för de bara gittar när det är eld. Ja. Ja, det är lite tråkigt. Det går ju med yxan, men man får inte så många då. Oh. Hallå, så. Got him! Så! Äntligen är vi klara. Jajamän. Got him. Ja, nice. Ja då. Så, in med den. Så gott folk, nu ska vi bara hitta en portal. Sen ska vi hem och här är ett svärd. Hittar den. Ja, det är Curse of Vanishing. Ja, den vill vi inte ha. Så. Nej, det var järn också så att... Ska vi ta samma håll nu eller så vi slipper att lagga? Det bör vi ju göra. Ja, vi tar åt detta håll nu. Så. Gott folk, vi ses när vi har hittat en portal och kommit hem, tror jag. Så återkommer jag om en liten stund.
En annan sak åt folk. Jag fick precis en achievement här. Bokstavligt talat, precis den här achievementen. Jag var i, jag tror att det är så här. Synd att du dödar dem så jag inte kan få den. Ja. Man är i botten någonstans, random ställe. Sen tar du enderpöllar hela vägen upp. 50 block, rätt upp. Det var så jag gjorde här. Ja, då måste det vara inomhus. Jag vet inte. Jag enderpöllar mig hela vägen upp till tornet där. Och så boink, så fick jag den. Vill du ha 3 enderpöllar eller? Ja, om vi hittar en kyrka långt ner så att jag har någonstans att enderpölla mig till. Ja. Här är en utanpå. Här nere är det en hos mig. Grejen är med också ett gott folk att vi har hittat 3 stycken. Vi har hittat 3 stycken. Här. Jag slänger ut åt det där. Ja, jag har inte tagit med mig alla hästar om jag har hittat. Ja, jag har bara hittat 2. En här och en innan. Jag har hittat 3 stycken nya fortresses. Så jag har fått 2 elytras och du har fått 1 eller? Nej, just det. Den här var det ingen elytra i. Så var det. Nej, här var det ingen. Sen vi tog sista pausen så har vi hittat. Så jag har hittat 2 elytras på 3 olika fortresses. Så det var lite roligt. Kul. Har du... Ja. Här hjälptes ju inte. Där som! Ah! Då var det så. Easy peasy, lemon squeezy. Det var enderpearl som gällde för hela slanten. It was. Ja. Very good. Gick ju lite enklare då. Svar ja. Svar a lot. Så. Men jag är här uppe. Men i alla fall, gott folk. Du slog mig precis, tack. Det gjorde jag. Ja. Nu tar vi en paus igen. Ja, gott folk. Då är vi tillbaka i basen. Och detta... Vad är det här? Hade du med den? Ja. Jag tar den här. Okej. Så. Kolla nu. Jäklar bongar det blev. Det här är helt sjukt. Det här hittade vi i... tog du med? Av alla sakerna så är det så här. En beetroot seed och en... Säg då! Ja, men det var fan vi... Jag tror inte vi har beetroot. Oh my god. Kan man inte göra rödfärgade? I Dunnet nu? Jo, det kan man väl göra säkert. Jag tror det. Ja, tror det. Det känns inte som att vi behöver mer beetrootstock. Men... Nej, eller, men alltså, ändå. Så detta gott folk. Det var det vi hittade i... vi var i... Gott folk. Vi var i The End i 30 minuter. Och detta hittade vi. Ta-da! Ta-da! Stor tumnagel nu med bara detta. Bam! Vi hittar skatter i The End. Oförklarliga rikedomar. Oj, ursäkta. Gott folk, i alla fall, nu ska vi ta och göra kyrkor av allting här. Så. Wow. Nej, ja, du bara förstör. Vänta nu, hur fick vi 3 drakhuvuden men 4 eliter då? Jag kan ha glömt ett ställe. Nu kliar det i mig. Ja, jag gör det faktiskt. Jag gör det rätt i. Så. Och gud hjälp mig. Har vi någon... Nej, jag kom precis på att man kan inte lägga kyrkors i kyrkors. Jupp. Vi har ju en kyrkelåda. Men vad skönt ändå att vi äntligen, det tog ändå bara 30 minuter, men nu har vi äntligen kylker så det räcker i bötter och spann. Ja, det är skönt. Ja, för det tog faktiskt inte så värst. Nej, det gjorde inte det. Det tog en 40-50 minuter kanske, 40 minuter. Jäklar. 40 minuter. Ja. Det här är ju, och sen i alla färger. Ja, vänta. Goddammit. Varför säger ingen något? Vi får göra om här. Det. Ja, det gjorde du. I alla färger. Ja, det är det du har tjatat om hela tiden. Ja, det och har jag det har du faktiskt gjort. Det har jag faktiskt gjort. Många gånger. Det låter lite här. Gible. Ja, det gör det faktiskt. Kan inte du slänga lite färg på mig? Nej, never mind. Skit i det. Så. Ja. Gud. Så. Jag gör 2 röda på samma gång för rött är fint. Så. Oh. Ja. Ja. Jag vill ju köra multicolor på dem. Oj. Ja. Ja, det vet jag. Ja, röd och svart. Det vill jag ha. Ja, det var snyggt. 25 kylkers, brorsan. Ja. Här. Nej. Åh, förbannat. Budde upp kylklarna jag slängde här, eller? Ja. Very GG. Jag kör lite random. Jag bara, boop. Känner att... Ja, men gör det. Ja, så. Färdig med den. Så där. Kanske lite orange, lite ljusblå. Varför inte lite vit och lite purple, lite magenta. Jaro. Ska vi ha... Vi måste nästan ha en armorlåda och en verktygslåda. Jajamän.
För vadå? Får... Jajamän. Ja. Jag håller med dig. Vadå? Du behöver en armorlåda och en verktygslåda. För vadå? Ja, armor och verktyg kanske. Jajamän. Jag håller definitivt med dig. Till exempel. Så jäkla dum fråga! Ja, jag hör det ju inte! Nej. Det jag egentligen skulle säga att jag lyssnar faktiskt inte. Nej, det vet jag. Kan du plocka upp de här kyrkorna innan de disponar? De disponar inte en bra stund. En bra taugi. It's a chill. Vad är det för färger vi inte har nu då? Rosa var det? Nej. Vet ej. Kanske I don't inte. Know. Kanske inte. Kanske inte. Håller på att göra snyggt i armlådan här. Oh, snyggt. Snyggt. Jag tog inget med Curse of Vanishing på mig, det såg jag att du hade gjort. Kolla vad mycket färger! Ja, jag hörde det. Gult kanske. Det har vi. Ja. Brun har vi inte någon än. Nej. Oh, jag fixar det. Do it. Boink. En, två, tre. Jag tänker mig att bruna kan vara bra till färg till när man lägger dirt i. Ja, eller brun färg. Dirt. Eller brun färg. Så, vad är det vi inte har mer då? Svart har vi en av. Okej. Okay. Har vi några sådana fiske... Blackfish? Kanske. Jag tänkte säga kanske den där lådan. Men det... Magenta. Men har vi inte en låda med färger i också? Gul. Inbillar jag mig nu. Alltså, jag står ju bredvid den nu. Så det är så ja, nu. Men en faktiskt som står där den ska stå. Nej. Nej. Ah, nej. I think not. Jag lägger elitrarna i diamantlådan. Oh. Elitrar i diamantlådan? Som egentligen inte är en diamantlåda, det är ju bara en gottelåda. Kom hit. Ja. Gotteload! And the gotteload. Vart tog du vägen? Jag fick den inte. Okej, GG. Kom hit, din lilla blackfisk. Blackfisk. Varför får jag inga... Blackfisk. Där är ni. Jaha, ni flyttar upp till... Åh. Oh. Vi flyttar upp till ytan. Vilka jobbiga små dödsfall ni är. Åh, fint. Jag avskyr att starta ifrån vattnet. Det kan det vara det värsta jag vet. Asså? Okay, kanske inte det värsta gott folk, för det finns mycket andra saker som är värre, men ja. Det är inte så kul att ramla ut i voiden och dö. Svar nej. Det kan vara det värsta jag vet. Ja, faktiskt. Eller lava, för då klarar sig ju grejerna i alla fall. Jajamän. Nu för tia. Nu för tia, ja. Så. Du fick ett drakhubbe här på din bas. Tack. Jag har alltid velat ha ett drakhubbe på min bas. Jag förstod det. Mm. Göttelådan, ja. Ja. Vart tar vi guldäppellådan? Det är också en göttelåda. Ja, det är också en göttelåda, skulle jag vilja påstå. Beetroot-seed. Ja, det ska vi vara i någon sån här. Här ligger den bra. Ja, skitbra. Snyggt. Så där, nej men då var jo, vill du se vart jag har gjort den där lilla grejen? Kom, följ med mig. Ja, just det. Bakom vårtfarmen. Ja. Ta-ta! Oj. Ja. Jajamän. Ja, det här ser man ju. Höll jag på att göra igår. Eller, ja. Är det någon? Ja. Skulle vi kunna bygga en Enderman här? Ja, skulle vi kunna. En Enderman. En liten Enderman. Ja, why the heck not? Ja, nej, men det tycker jag att vi gör någon dag. What the heck? Vet du vad? Den borde vi uppdatera på kartan nu. Då borde det synas. Ja, definitivt. Aj. Skitsamma, det får vi göra någon dag. Men gott och folk, här har ni alla elytras, tänkte säga, men alla kyrkors i olika färger. Oh, i alla färger! Kolla vad fint det blev! Och sen hade ni de go-grejerna som vi hittade där på the end. Snabbt och hurtigt. Ja, detta hittar vi. Detta hittar vi på 30. Gott och folk, glöm inte att lämna fet tumme upp. Vi satsar ju på 3000 tummar här. Det kommer inte bli så. Vi satsar på 2000, eventuellt inte heller. Men vi satsar på 1500 tummar i alla fall. Så glöm inte tumme upp. Kommentera, prenumerera, kika in morgondagens avsnitt. Och 200 000 andra saker innan vi sticker därifrån. Så ses vi imorgon. Talas. Hej! Hej då!